Hej och välkommen till denna andra samling i mikrogruppskursen Självbild, skam och sårbarhet. Idag ska jag som heter Mattias Everborn ta skamtålighet. Och mina tankar går till den förlorade sonen som hade kvitterat ut sitt arv i förskott, tagit sig till främmande land, spenderat allt och till slut landat i det mest ovärdiga i en judes ögon arbetsuppgift som svinvaktare. Men där kunde han knappt försörja sig, höll på att duka under och bestämde sig för att återvända hem. Där möter han sin far som omfamnar honom, men sonen uttrycker det att det här som är skammens essens, att jag är inte längre värd den här gemenskapen med dig. Men fadern möter honom med nåd och upprättar honom som son i huset. Jesus uttrycker det i Uppenbarelseboken: se, jag står vid dörren och bultar och vill liksom komma in i vårt hus för att liksom ha gemenskap med oss där. Magnus Malm har i sin bok Bildfaktorn resonerat lite grann kring det här och hur vi själva ibland inte känner oss riktigt hemma i det här huset som är oss själva, utan liksom vill leva utanför den och putsa på våran fasad, och att vi kan ha rum och utrymmen i vårt inre där vi inte vill kännas vid för oss själva, för att det kan vara fuktskadat och lukta illa, det är stökigt och bökigt och sådär, och ännu mindre bjuda in någon annan där i. Men om vi ska kunna ha verklig gemenskap med Gud så måste vi låta bjuda in honom in i våra liv precis som det ser ut. Och låta allt som är där liksom få finnas i en kontaktyta med honom och låta försoningen och upprättelsens möjligheter verka hos oss. Det här med skamtålighet, det är kanske inte helt olika vare sig om det handlar om relationen till Gud eller relationen till människor. Många gånger så blir skammen som värst när vi liksom trycker ner och försöker dölja den. Där kan den liksom i mörkret spöka fritt. Men när man släpper ut den i ljuset, i solen, så spricker skammen. Skammen har ju sin rot i upplevelsen av att vara ovärdig i gemenskap med andra. Det första vi behöver göra när vi konfronteras med skammen, oavsett om det är i relation till att vi själva misslyckats med någonting eller om det liksom ganska oförtjänt läggs på oss ifrån omgivningen, så behöver vi identifiera skammen och bli klok på att det är skam det handlar om, för att det kan maskera sig som andra känslor, ilska, aggressivitet eller någonting annat. Vi behöver kunna tänka kritiskt kring de här känslorna och fundera på: men är det verkligen realistiskt? Är det rimligt att jag känner så här kring det här? Är det liksom förnuftigt? Många gånger kan det vara bra att liksom hugga tag i det här på en gång. Om man upplever att säg chefen lägger för mycket arbetsuppgifter på en och att man skäms över att man inte riktigt kan prestera som förväntas. Att man får liksom till att det här känns jobbigt för mig, jag känner att jag får inte riktigt förutsättningar att göra ett så bra arbete jag vill, det känns jobbigt att ta det där och då. Eller som när jag tidigare i veckan här kom för sent till ett möte och jag liksom kände att det här var riktigt pinsamt, att jag liksom fick be om ursäkt och säga att det här känns jobbigt för mig, och jag fick möta nådefulla blickar och ord från dem som jag mötte. Många gånger så blir det liksom bäst klimat när vi faktiskt visar oss vara människor och inte någon form av superhjältar. Men det är inte riktigt alltid vi kan bearbeta det här i den miljön som skammen uppkommer. Och då kan det vara bra att ha någon förtrogen att liksom prata med och tala om vad man känner och upplever och möta acceptans ifrån den andra. Och det kan i mångt och mycket få kraften i skammen och avta och bli mer hanterlig och kunna jobba konstruktivt med den istället. Jag skulle ju faktiskt också säga det att när jag lumpade har jag ett erfarenhet ifrån
i slutet av processen. Jag skulle göra med en slutövning som jag gjorde tillsammans med ett antal repgubbar. Jag var kvartermästare och skulle föra befäl här över en riktig sjukvårdsenhet som var med riktiga läkare och tandläkare och yrkesfolk, var de kompetenta på sina områden. Och jag kände att den där hatten, den var lite för stor för mig och blev kanske onödigt formell för att liksom försöka kliva in i rollen. Då var det en av gubbarna där som upplevde att jag kände, märkte att det där fungerade inte riktigt för mig och sa klokt sådär: hörde du, man behöver inte ha rätt jämt. Och hjälpte mig att liksom andas ut och inte bli så uppblåst i min roll och kunde bjuda in de andra i att hitta de bästa lösningarna och funktionerna och fick bättre förutsättningar att faktiskt också fungera som chef i det sammanhanget. Ibland kan man behöva hjälp ifrån andra för att hantera det vi inte klarar av riktigt själva. Jag skulle nu vilja att ni återkopplar till det som togs upp förra gången om hur skammen påverkar våra liv. Kanske kika på de här skamtriggersna och det sätt som ni själva nu blivit medvetna om sen sist, att skammen fungerar och arbetar på i, arbetar i era situationer och vad ni har då kanske gjort för att utmana det här. Återkoppla också till det här som talas om att leva utan någon skam i kroppen. Vad skulle du vilja göra då? Vilket liv skulle du vilja ha? Och kanske kika på, är man i slutet av den här kursen och kanske ännu längre fram om processen fortsätter, vad är det för slags mål som ni rör emot? Och då handlar det om att skapa förändring. Hur kan du få skammens makt att spricka genom att öva dig i skamtålighet? Att liksom ta tag i det här, sätta ord på det, konfrontera det. Och hur kan du vad kan du liksom göra också för att utmana skammen? För att liksom vara den Gud skapat dig att vara, att uttrycka dina gåvor och att verkligen följa Jesus. Och vad utav det här kan du göra till nästa träff? Behöver ni också hitta sätt att återkoppla till varandra när det här pågår, kanske skicka ett sms eller göra någonting annat, att liksom markera att nu gör jag faktiskt det här som jag beslutat mig kring. Tack för att ni har lyssnat.